God eftermiddag och välkommen till dagens Spotlight-analys. På dagens agenda har vi teknisk analys med Tobbe Rosén, men först ska vi ta en närmare titt på bubblarna Litium och Scandion Oncology. Först ut är Litium som är ett IT-företag som säljer måltjänster som hjälper företag att öka försäljning och stärka kundrelationen online. Om ni är som jag och tänker molntjänster, vad är det för något? Ja, då kan jag berätta för er att det kan även kallas för datormoln eller cloudtjänster och är IT-tjänster som erbjuds över internet. Framförallt funktioner som traditionellt sett har skötts på egna datorer men som genom molnet sköts av någon annan nu. Det kan till exempel handla om tillämpningsprogram, serverprogram och lagring av data. Alltså så fort som du använder dig av din mail idag så lagras informationen i en molntjänst. Litium använder sig av den här teknologin för att skapa enklare och smartare e-handelstjänster. En sektor som ju har tagit den traditionella detaljhandeln med storm. De senaste 3 månaderna har kursen legat stabilt med en lägsta nivå runt 10 kronor per aktie och högsta nivå på 10,50. Bolaget kom med sin tredje kvartalsrapport i förra veckan med tillväxtsiffror på en ökning med 39% jämfört med i fjol. Vad är det då som driver tillväxten kan man fråga sig. VD:n Henrik Ludin skriver i delårsrapporten att tredje kvartalet har varit försäljningsmässigt starkt med en god tillströmning av nya kunder. Och i helgen så blev det känt att Litiums ekonomichef Daniel Drambo köpte 9000 stycken aktier i bolaget. Då har det blivit dags för teknisk analys med Tobbe Rosén. Som ni ser här bredvid mig på listan så kommer Tobbe att ge teknisk analys på de här 12 aktierna idag. Då tycker jag det är dags att skicka över ordet till Tobbe. Tack för det, Kajsa. Det är en ny spännande vecka på gång och föregående vecka blev ju en liten nedgång på OMXS30 med 1,4%. Vi börjar titta på den, vi ska titta på 11 stycken spotlight-aktier om en liten stund och en bubblare som ser intressant ut. Men om vi börjar med att titta på OMXS30 så ser vi ett litet, tycker jag, tecken, eller vi ser flera stycken små pusselbitar som är lite svagt negativ. Vi hade ju för ett år sedan så hade vi en toppnotering här 1682 i OMXS30. Sen fick vi ett försök till att ta ut den nivån, men som vi ser så noterades den här toppen på en lite lägre nivå. Och sen kom vi upp kring den i slutet, nivån i slutet på september igen. Men vi ser att även den här nivån var lägre än den här. Också ett svaghetstecken. När köparna hela tiden ger upp strax innan motstånden. Sen hade vi den senaste för ungefär, vad kan det vara, 4 veckor sedan ungefär. Så hade vi en nivå 1565 här uppe som vi ser. Och nu när det ändå närmar sig efter den här V-formade uppgången så ser vi att köparna, åtminstone tillfället, har gett upp på ytterligare, återigen, en lägre nivå. Vi har nu en trading range. Den kan man rita lite högre, men jag ritar den så här då. En liten trading range och en något lite större range som för tillfället fångar indexet, och sen har vi då ytterligare fler. Vi har en gigantisk sån om vi tittar från våren 2015 april och fram till nu då. Men vi fokuserar på det här som ligger lite mer närtid. Men vi har så, och vi ser att kursen befinner sig under primärtrenden och flera medelvärden har nu börjat peka ner och stängde under årsmedelvärdet i oktober. Så det finns gott om negativa pusselbitar. Vi ser också att volymen är större under nedgångsdagarna än under uppgångsdagarna. Det är också något lite svagt negativt. Så här kan det naturligtvis pågå ett tag och sen kan det ju bli så att det bryter ut uppåt igen då. Men just nu så har vi en hel del, tycker jag, negativa pusselbitar. Jag återkommer till det senare. Men nu ska vi in på det som vi egentligen är här för, nämligen att titta på nästa räcka av Spotlight-aktier. 11 stycken, vi börjar på Synthetic MR och sen ner till Veteranpoolen, och sen har vi en bubblare som ser spännande ut, tycker jag. Och om vi då börjar med Synthetic MR så tittar jag på de här aktierna allihop 6 respektive 12 september. Och den 6 september satte jag en 3 på aktien, och vi ska bara hålla koll på att den 16, alltså den här veckan, så får vi lite delårssiffror. Men förra gången då, den 6 september, så sa jag att jag är neutral till aktien. Vi ska zooma in lite grann så vi ser var vi befinner oss någonstans. Den 6 september hade vi, var så länge sedan, ja, tydligen, här borta. Då sa jag att jag är neutral och kommer vara så, men om
360 kronor punkteras här nere, så är det stor risk för att vi kommer få ett tilltagande celltryck. Och det gäller fortfarande, tycker jag. Att det ser lite svagt negativt ut. Men skulle vi då se att den här nivån här vid 360 kronor åter... Jag kan inte vara det jag sa förra gången. Nej, det var det inte. Det var inte alls den nivån. Det var 376. 360 kronor är det nu, sorry. Men i alla fall, skulle vi nu se att vi får en uppgång, passering av 360 kronor, så kommer det vara en svagt positiv pusselbit. Speciellt om det följs av en ny högre lågpunkt som inte punkterar den här stigande stödlinjen. Jag satte en trea förra gången, jag satte en trea även nu. Men skulle det istället vara så att vi får en punktering av den här stigande stödlinjen innan, oavsett om det är innan eller efter, men får vi en punktering av den här stigande stödlinjen och sen nya, lägre, lägsta, då är det stor risk för att vi ska vidare söderut, och då kommer jag sätta igång och rita en fallande trendkanal som, beroende på hur det kommer se ut med någonting sånt här, kommer den då att se ut och förmodligen att fånga aktien i en fortsatt nedgång. Taurus Energy har vi här, och den satte jag också en trea på förra gången, men jag påpekade då att jag ser ett allt mer negativt utseende, och det ser ut som att aktien eventuellt är på väg att etablera sig kring eller under primärtrenden. Och det vi har sett nu då, det är att aktien har fallit ner under, och orsaken till det var att vi såg lägre och lägre toppar eller högsta nivåer, lägre och lägre lägsta nivåer. Och det har fortsatt, och vi har fått nya lägre lågpunkter och bottnar följt av nya högre signifikanta pivottoppar. Mönstret har fortsatt, och jag har därför sänkt den här nu från en trea till en tvåa, vilket innebär att jag tror på fortsatta lägre noteringar i Taurus tills dess att vi ser att taket i den här fallande kanalen och de korta och medellånga medelvärdena, 20 och 50 dagars glidande medelvärde, tas ut och hålls och följs av nya högre bottnar. Till dess kommer jag vara svagt negativ. Sen har vi Tixpack. Här satt jag en 4 förra gången, och här kommer det siffror den 28 november. Jag sa att det är fortfarande positivt så länge vi inte ser några nya signifikanta lågpunkter, sa jag då. Och det har vi fortfarande inte gjort. Men vi har sett ett mönster som jag inte är riktigt helt bekväm med. Precis det som gick igenom i OMXS30 från stund sedan. Och det är nämligen att här har vi en pivottopp. Och nästa topp följer, även om det är marginellt lägre, så ser vi ändå en tendens till att köparna inte vågar hålla kvar taktpinnen. Och nästa topp är då ytterligare lägre än vad den här var. Det där är en liten varningssignal. Det behöver inte betyda så mycket, men vi ska absolut vara medvetna om att det kan vara så att köparna håller på att, kan man inte ge upp, men i alla fall inte ha samma självförtroende som man hade tidigare. Jag satte en 4 förra gången, och kommer sänka den till en 3 eller 3 plus, för det är fortfarande så att det är större sannolikhet för att vi ska vidare uppåt i trendkanalen än neråt. Men för varje nivå som nu kommer att punkteras och följas av, om det nu blir nya lägre högsta som vi ser här nu då, då ökar absolut risken för att vi ska ner mot golvet i den här stigande kanalen, och kanske ner mot primärtrenden. Där är vi ju inte ännu, men 3 plus sätter jag på den här för den här gången, får vi se hur det blir framöver. Sen har vi Toleransia, och här satt jag en 3 förra gången. Det kommer siffran den 16 november. Jag sa förra gången att jag var neutral till svagt positiv och påminner om att den här lågpunkten såg spännande ut. Och sen har aktien fallit tillbaks ner och håller nu på att testa av primärtrenden. Och så länge den är intakt och håller, så är det väl bra. Men om det här utseendet som vi ser, som har påbörjats lite grann då, med nya, lite tendens till nya lägre bottnar och eventuellt en tendens till en fallande trendkanal, så är det ju lite svagt negativ. Jag är fortfarande, förra gången så att jag var neutral till svagt positiv när vi var här borta då, såg den här uppgången och konsolideringen. Nu är jag helt fallit tillbaks till neutral. Ännu så länge inte negativ, men neutral. Vill gärna se att köparna tar tillbaks den här nivån som vi ser här. Innan, framförallt innan vi ser att den här lågpunkten här nere punkteras, för det tror jag kommer trigga ett tilltagande säljtryck. Det var då Toleransia, 16 november, som sagt kom det siffror där. Sen har vi Touchtech, och här satt jag en 3 förra gången. Här kommer det siffror i slutet på månaden 30 november. Jag sa förra gången den 6 september att jag är
neutral, men allt mer negativ volymbalans indikerar att kanske mer nedgång är att vänta, sa jag den 6 september. Då var vi alltså här borta någonstans. Kursen har skvalpat omkring kring en ganska platt primärtrend, men vi ser nu tendenser till nya lägre pivottoppar som har följts av en ny lägre lågpunkt här, och det här är inte ett positivt utseende. Så fortsätter det så är det negativt. Det som är lite svagt positivt den senaste tiden här, det är att vi ser en liten tendens i volymbalansen, att det har varit något lite högre volym under uppgångsdagen än under nedgångsdagen de senaste veckan. Ursäkta, och det fortsätter det utseendet, så är det naturligtvis bra och positivt. Sen har vi Torn International, och här satte jag en tvåa förra gången, kom siffror i fredags. Jag sa då att jag ser ett svagt negativt utseende, och nu är jag neutral kan jag säga. Inte än så länge positiv, men något lite mer positiv än förra gången. Men det behövs mer för att jag ska vända upp och sätta en trea istället för en tvåa. Sen så länge den tvåa tror på mer nedgång än uppgång. Ursäkta. Sen har vi Transferator, och här är det lite svårbedömt. Jag satt en trea förra gången, kommer siffror den 30 november. Jag sa att jag var neutral, men att den var svårbedömd. Och jag ser precis samma sak nu. Den håller kanske på att ladda upp kring primärtrenden, men det är alldeles för lite. För lite handel och för lite signifikanta candlesticks och rörelser för att jag ska kunna säga något mer konkret än att jag är neutral för tillfället. Sen har vi True Heading, och den ser ut så här. Här sa jag ju förra gången, det var den 12 september, att jag var positiv till aktien, men att den var någon tendens till att bli överköpt när jag kom upp till den här nivån. Vi fick ett nytt försök för uppgång, men vid 1,10 tog det stopp och sen aktien faller tillbaks ner. Och jag satte som sagt en 4 förra gången, att jag trodde på mer uppgång. Det fick vi. Fick en rätt så rejäl, det var nästan en fördubbling i och för sig, men i alla fall. Så har aktien nu kommit tillbaks ner. Här kommer det siffror den 23 november, så jag inte missar det. Men skulle det visa sig att den här stödnivån som det här gapet här borta utgör, jag zoomar in så, det här gapet utgör ju en stödnivå. Vi ser att aktien har kommit ner till det, den stödnivån, och åtminstone än så länge så har den sugit upp säljtrycket, men frågan är om det nu kommer hålla kvar. Jag satte en 4 förra gången, jag sänker det till en 3 nu, jag är neutral och vill gärna se att den här nivån här uppe vid 60 öre, att den återtas och följs av en ny högre lågpunkt. Men skulle det istället vara så att 40 öre punkteras, så för det första tror jag att vi ska tillbaks ner, det kan inte se så mycket ut, men procentuellt sett är det ganska mycket, då tror jag att vi ska ner till 30 öres nivån här, eller omkring primärtrenden. Så det är lite svagt negativt att köparen inte vågar hålla kvar i taktpinnen mer. Så som sagt, en sänkning från en 4 till en 3, det innebär att jag är neutral för tillfället till True Heading. Sen har vi nästa aktie som är i Umida, eller Umida, jag vet inte hur det ska uttalas, Group. Här satt jag en 2 förra gången, så att jag ser inga tecken på att köparna är på väg tillbaka, så är det den 12 september. Det var alltså här borta. Och jag ser precis samma sak, för jag kom ner till en ny platå strax ovanför 2 kronor. Och jag ser inte att köparna är på väg tillbaka nu heller, så sätter en 2 även den här gången. Nämligen att jag tycker inte att jag ser att köparna är på väg tillbaka, så att jag tror på mer nedgångar innan jag kommer att vrida över och bli neutral. Sen har vi Vadsbo Switch Tech, och här satt jag en 3 förra gången, kommer siffror den 15 november. Jag sa då att jag är svagt, eller kommer vara svagt positiv om 6,40 hålls, eller tas ut, förlåt. Annars kommer jag vara fortsatt neutral. Och det som har hänt efter den 12 september då, det är ju att jag har varit upp en gång vid 6, eller knappt, 5,50. Var det verkligen? Jo, 5,50 står det här. Nej, 6 kronor, 5,98. Vi har varit där uppe en gång, men inte varken tagit ut 6,40 som vi har här lite längre bort, eller någon hållit kvar den här nivån heller.
helt platt primärtrend, den svarta tjocka linjen är helt platt och, det är in, och priset skär upp och ner genom i princip alla medelvärden och trasslat ihop sig vid primärtrenden. Vilket är ett gott tecken om det här fortsätter länge och sen bryter upp från den nivån, för då tror jag att det kan bli en rörelse som verkligen är värd att hänga på. Men för tillfället så säger jag att jag är neutral och avvaktar i så fall det som händer framöver. Och sen har vi då veteranpoolen. Här sa jag förra gången att jag är svagt positiv och vill gärna se naturligtvis att priset inte punkterar tidigare lågpunkter, och det har det inte gjort. Men å andra sidan så ser vi inte heller att vi har fått några nya pivottoppar, utan de toppar som vi har haft har följts av något lite lägre toppar, och det är naturligtvis ett tecken på, kan behöver inte vara svaghet, men det är i alla fall ett tecken på att det inte är något riktigt engagemang. Köparen vågar inte riktigt hålla kvar i taktpinnen, men vi har å andra sidan en, tycker jag, intressant uppladdningsfas. Jag satt en trea förra gången, här kommer det siffror den 21 november. Jag sätter en trea den här gången också. Jag är neutral och kommer bli svagt positivt om vi ser nya högre toppar som följs av nya högre bottnar och det bryter ut från den här kontraktionen. Sen har vi en bubblare som är intressant, och det är litium. Den ser ut så här. Förra gången jag tittade på den, det var den 16 oktober. Då satte jag en tvåa, vilket innebär att jag tror på fortsatta nedgångar. Och då sa jag att, jag hade sagt gången innan, ytterligare 2 månader innan, så hade jag sagt att om 10.40 tas ut och hålls så kommer det vara positivt. Men om det inte gör det så är det risk för att jag får mer nedställ. Det var alltså här borta, 10 och, ska vi se vad var det någonstans? Här. Den här nivån pratade om då. Och det som har hänt det är att den nivån istället punkterades och nedstället tilltog. Och den 16 oktober så sa jag att det gör att jag nu då är svagt negativ till den här aktien. Så att den tvåa som sagt. Men sen har priset kommit ner till, nu zoomar jag kanske in för mycket, kommit ner till en intressant stigande, ja det har blivit nu då en stigande stödlinje. Och från den stödlinjen så ser vi att vi har fått ett utbrott upp över de här högsta nivåerna här, upp över 10.40 som jag pratade om innan, som nu då ett sekundärt motstånd tagit ut den nivån och var här idag på morgonen uppe vid primärtrenden, inte långt kvar till den här fallande motståndslinjen. Och det här ser riktigt spännande ut tycker jag. Så om vi nu om det här utseendet fortsätter, jag höjer den här för det första från en tvåa till en trea. Jag sätter en trea så länge för jag vill gärna se att de här nivåerna rensas av och följs av nya höga lågpunkter. Men det är absolut en aktie som jag tycker man kan placera på sin, det jag brukar kalla för matlista, möjliga aktier att trada framöver. Och det är definitivt en sådan som kan expandera och ta fart ordentligt upp. Och det kom ju siffror i fredags då, så det var den här kärnan som skapades då med lite svansar på både ovan- och nedsidan. Lite lång svans idag, men det är inte konstigt, lite överköp, men kommer köparna tillbaks mellan EMA 8 och 20 dagars glidande medelvärde här uppe, här nere med, men alltså är det goda chanser till att litium kommer att ta fart uppåt. Och med det så skickar jag ljudbild över till dig igen, Kajsa. Ha det så bra. Tack så mycket för det, Tobbe. Vi fortsätter i samma bana som i förra måndagens avsnitt med BIB Instrument, då vi nu ska titta närmare på ett annat bioteknikbolag som också är verksamt inom onkologiområdet. Scandion Oncology grundades 2017 med syftet att erbjuda behandling av cancer som består av läkemedelsresistenta cellkloner som har utvecklat resistent mot ett tidigare givet cancerläkemedel. Tanken är att Scandion Oncology ska erbjuda en produkt som angriper de resistenta cancercellerna och gör dem mottagliga för behandling igen. Bolaget hävdar att det för närvarande är ensamma på marknaden med denna teknologi. Företaget började handlas i förra fredagen på Spotlight och det var ett stort intresse med över 400% i täckningsgrad i emissionen. Det går tyvärr inte att säga så mycket mer om företaget kursmässigt eftersom att det bara handlats ett par dagar, men vi kommer säkert att få höra mer om Scandion Oncology i framtiden. Det var allt för denna gången. Tack för att ni var med oss och glöm inte att ge oss en like på YouTube om ni gillade programmet. Vi ses snart igen.